Christer Pettersson befinner sig just nu i sin bostad i Rotebro norr om Stockholm. Överraskande valde han att åka raka vägen hem. Och där fanns ett stort pressuppbåd. Och plötsligt, alldeles överraskande, så dök Christer Pettersson upp på väg in till grannen med spritflaskor under armen. Ska du fira nu? Ja, tydligen. Ja. Ja, vänta, vänta för helvete, det är jag. Fyra dagar! Ja, det är du. Ja, lite redovisningsplikt först då. Det han bar i handen, Krille, här var alltså Baileys och Explorer. Och den drinken och blandningen kallades snart för dräparen på Stockholms innekrogar. Det är väldigt kul.